Dimman låg tät denna morgon, vilket kanske inte är precis det väder man önskar en dag till havs. Men desto större tur att syftet var att njuta av vad Finn Canopus har att erbjuda ombord. Och på denna dagskryssning handlade allt om det för att fira jubilaren, det vill säga fartyget självt. Eftersom det nu är 1 år sedan fartyget togs i bruk startade kryssningen med en härlig födelsedagsbrunch på à la carte-restaurangen Mickes. Här finns både en buffé med kallskuret, grönt och frukt, liksom lite söta godsaker, smoothies och annat, plus att man kan beställa in en varmrätt till bordet. Jag valde en avocadotoast, men det finns även ägg benedict, french toast, det vill säga fattiga riddare med mera. När jag fick syn på kökschef Dan Grönvall så bad jag också om en pratstund för att få veta lite mer om de kulinariska planerna framöver. Och nu för tillfället så håller vi på att planera vår à la carte här ombord Finn Canopus Mickes-restaurangens nya meny. Och nu vi hade tidigare lite sån där skandinavisk och italiensk cross kitchen tidigare. Och nu tar vi sådana här klassiska rätter som alla känner till exempel crème brûlée och escargots och pepparbiff och sådana klassiska maträtter. Annat aktuellt som jag vill uppmärksamma er på är dels det specialpris Finnlines nu har på entrén till Stellar Lounge. För otroliga 15 euro mot de vanliga 45 euro får du inte bara en lugn miljö och tillgång till både vatten, läsk och kaffe liksom vin och öl, utan också en buffé med olika härliga tilltugg. Även om man inte vill köpa till detta alternativ är fartygen praktiska även för jobb. Var jag än tittade så fanns det gott om uttag för laddning av till exempel laptop eller mobil. Jag fick även möjlighet att än en gång kika in i några av de olika hytterna som ju är så trivsamma. Att familjehytterna har hela 6 bäddar är helt klart en styrka, och vem drömmer inte om att ta en kryssning i en av de tjusiga sviterna och bada bubbelbad med havsutsikt eller ta en bastu. Ett tredje tips för dig som gillar att fynda är att det just nu finns varor till nedsatta priser i taxfree-butiken både på dryckes- och modesidan. Och för samlaren finns både fartygsmodeller och andra samlarobjekt och souvenirer. Nu var även hyllorna välfyllda uppe i Höjre Spa Bar. Ett så ljust och fint område mittemellan gymmet och själva bad- och bastuavdelningen. Väl fram i Långnäs på Åland så var det dags att kliva av. Det gör alla på en dagskryssning med Superstars-färgerna, eller picknickkryssning som de också kallas. Alla blir nog dock inte mötta med åländsk pannkaka och flaggor som vi blev. Medan jag mumsade i med godsakerna så seglade Finn Canopus vidare mot Nådendal i Finland. Och så småningom var det dags att kliva på storasyster Finn Sirius. Hoppas du får en trevlig resa tillbaka. För färd tillbaka till Kapellskär. Här stod nästa festbuffé uppdukad på Fisherman's Bistro, liksom varma exempel på vad som brukar serveras på bufférestaurangen Cargo. Jag tycker köket verkligen lyckas. Det är gott och vällagat med en mustig och härlig känsla. Och miljön är också trivsam med olika slags sittplatser i olika nivåer. Efter det var i alla fall jag för mätt för mer mat, men jag såg att det fanns den här fina födelsedagsbakelsen i kaféet för Finn Canopus. Som avslutning på den trevliga dagen så blev det mocktailsprovning i Barrel Bay Bar & Tapas. En perfekt avrundning på en mycket trevlig dag till havs. Och för dig som blir sugen kan jag tipsa att du både kan åka på dagskryssning som jag gjorde, en övernattningskryssning eller reguljär tur till Nådendal och stanna där 1 eller flera dagar. Allt det här har vi både videor om samt blogginlägg på sifan.se, och glöm nu inte att prenumerera och att följa oss på våra sociala medier. Läs mer i beskrivningen till videon här nedan. Ha det så bra nu så ses vi i nästa video. Hej då!
Hej.